Och på tal om det här med religioner och sånt, så är det att Sveriges riksdag ska ju öppna. Och hur öppnar de alltid Sveriges riksdag? Ja, de har ju ett program med ceremonier, och på det här programmet så står det bland att de har gudstjänst i Storkyrkan som Svenska kyrkan bjuder in till. Mm-hmm. Men vi vet ju också att i samband med riksdagens öppnande så har ju även humanisterna ett sekulärt alternativ, ett sekulärt firande. Och det gjorde inte Sveriges riksdag reklam för. Och jag tycker att det är lite fel, eftersom vi ska faktiskt vara sekulära, så tycker jag väl att det är ändå humanisternas program som borde marknadsföras. Eller kanske båda. Men jag ställde faktiskt frågan till Svenska kyrkans redaktör för sociala medier och fråga om inte de kunde uppmärksamma problemet med att Svenska kyrkan får reklam i samband med firandet inför riksdagens öppnande, men inte humanisterna. Och Susanne heter hon förresten. Hon svarade och sa att Stockholms domkyrkoförsamling bjuder in till indelning av Sveriges riksdag helt på frivillig grund. Jaha, ja, men det är väl klart, det är väl humanisternas firande är väl givetvis också frivilligt, men det var inte min fråga. Så jag påpekade att jag vet att det är på frivillig grund, men vad tycker ni om att Svenska kyrkan hamnade på riksdagens program men inte humanisterna? Och på det svarade Susanne att det är en lång tradition, samt att Storkyrkans gudstjänstlokal ligger närmast, men att det kanske hellre skulle ställa frågan till riksdagen. Men jag ska inte ja, men det är samtidigt, vadå, hon det, måste det, ha en åsikt tycker jag. Ja, självklart, men den gyllene freden så i Gamla stan som humanisterna har sitt alternativ i. Det är ju inte så jäkla långt ifrån riksdagsfaktan heller. Va? Och jag skriver tillbaka till att jag vill veta eran syn på saken, men ni är alltså inte besvärade över att vi, alltså humanisterna, diskrimineras till förmån för er. Och då säger hon att det råder åsiktsfrihet inom Svenska kyrkan. Juhu! Att folk tycker olika. Oh. Och det slutar med att jag säger alltså ett principiellt uttalande om hur Svenska kyrkan ser på diskriminering är lämpligt när situationen är som det är. Men det får jag inget svar på. Och givetvis är det så att Svenska kyrkan kan inte göra ett principiellt uttalande om hur de ser på diskriminering, eftersom de profiterar på att vara positivt diskriminerade. Tyvärr. Och jag måste säga att jag tyckte det här var ganska ruttet gjort av Svenska kyrkan. Att de inte ens kan ta ett principiellt avståndstagande från diskriminering. Mycket dåligt. Ja, dåligt också riksdagen också. Att inte, ja, givetvis dåligt alternativ, alltså, för ja. Det är väl det lite grann handlar om. Varför ska man, jag menar, riksdagen och staten är ju, de är ju från varandra. Men och att kyrkan, riksdagen hade gjort fel här, det goes without saying. Men att Svenska kyrkan inte kan se det, eller de ser väl naturligtvis det, men de kan inte riktigt erkänna det, eftersom de inser att de profiterar på det. Nej, så veckans klapp, det här är ju Svenska kyrkan då.